Vi kan in, Cissi. Ska du komma ner? Kom ner, Cissi. Kom då. Kom då, Cissi. Kom då. Cissi. Kom. Hur duktig du är, gumman. Kom där. Kom där. Du sprang upp själv så du får springa ner själv. Kom. Vad duktig du är, gumman. Jättebra. Cissi. Kom då. Här, kom då. Du får komma hitåt. Jättebra, gumman. Vad duktig du är. Kom, kom då. Jättebra, gumman. Kom då. Vad duktig du är, gumman. Kom, Cissi. Ja. Nej, Cissi. Kom. Kom då. Kom då, gumman. Cissi, kom. Bra, gumman. Vad duktig du är. Kom då. Kom, kom, Cissi. Kom då. Kom då. Jättebra, kom. Vad duktig du är, gumman. Jättebra, Cissi. Vad duktig du är. Thank you.
Agumon. Calm down. Calm down. Come, Sissy. Come down. Come here. Come down. Yes, the grass is here.